himla glad att få presentera nästa artist här. En tjej som debuterade redan som 10-åring när hon sjöng normalt Selmelöv. Och så kom hennes stora genombrott från de svenska scenerna förra året. Hon har hunnit med Allsång på Skansen, TV4 Morgon, SVT Morgon, Julgalan, Riks FN-festival, barnprogram och allt möjligt. Välkommen ut på scen Ida LaFontaine. Hej Ida, hur mår du? Ja, jag känner mig jättehäkt här. Hur mår du? Jag mår bra, hur mår ni själva? Bra! Så, hur mår ni? Bra! Så ska jag låta. Du Ida, du var en fullfjädrad artist och sångerska redan när du var liten och så fick du skivkontrakt när du var 14 år. Ja, så är det. Det är helt sjukt. Jag tror liksom inte ens att jag fattade det själv. Det var väldigt svårt att säga vad jag ville. Jag visste liksom inte riktigt vad jag ville göra. Och vet man, i 14 år, man bara, nej. Det är soft att sjunga, jag gör det bra. Det är väldigt svårt att bestämma och säga vad man vill göra. Liksom. Så det var svårt. Men du var 14 år och sen så du bestämde dig för att göra något annat. Du satsade på skolan då, så du släppte musiken lite där. Precis. Jag var inte mogen för det. Och jag, fan, när man är 14, vilket är som är. Ja, det är 8. Så, ja, så jag gick tillbaka till plugget. Sjöng lite mer, dansa lite mer. Mm. Men du, hur har skolan varit för dig då? Den har varit väldigt svår. Eftersom att jag har något som heter ADD. Så har jag känt mig väldigt, väldigt annorlunda och missförstådd. Lärare har liksom sagt till mig i skolan att nej, men, du behöver inte göra provet på fredag för att du kommer ändå att bli godkänd. Eller att, jag trodde du var korkad först, men sen så förstod jag att du är ju som alla andra. Liksom. Det sitter kvar. Det var liksom, jag blev inte taggad direkt på att gå till skolan, så det är inte riktigt min bästa vän. Mm. Men du fick en diagnos, när fick du diagnosen av det? Jag fick min diagnos när jag i slutet av 8. Mm. Så liksom, om jag bara hade fått diagnosen, vad heter det, när jag var lite yngre, så hade det varit mycket mer enklare. Mm. Vad har det betytt för dig? Har du fått liksom stöd sedan dess i skolan? Sen dess har jag fått stöd. Verkligen. Nu på gymnasiet går jag sista året och att jag går sista året är jag är väldigt, väldigt stolt över att jag har liksom klarat skolan och musiken, de två sakerna. Så jag har fullt ut. Men nu går jag en skola som är verkligen förstående. Mm, och du får stöd. Vad får du för stöd i skolan? Ja, jag får läxhjälp. Jag sitter med min läxhjälp 2 timmar i veckan. En lärare från skolan och mina föräldrar hjälper mig varje dag. Men så är skolan ju en sak, men sen har du en annan plats där du helst vill vara. Det är ju här. Mm. Ja. Alltså, när jag står på scen så är det verkligen så här, jag känner mig unstoppable. Verkligen. Alltså, ingen kan nå mig här och ingen kan säga att, eftersom att de som har diagnoser, jag vet inte om det gäller alla diagnoser, men i alla fall min diagnos så är man verkligen duktig på en speciell sak. Och det var, i mitt fall var det musiken. Så ingen kan liksom säga att jag är dålig på det här för att jag vet att jag, det är det här jag kan. Liksom. Jag håller med dig. Men du, så om man vill höra lite mer om vad Ida har att berätta. Du gjorde en intervju med dem sist som man precis kan ta del av. Den är inte riktigt släppt än, men om några veckor så tycker jag att ni ska ladda ner appen som heter Podcaster och lyssna på Åka tunnelbana med Ida LaFontaine. Så är det längre intervju där om min diagnos? Det ska vi göra. Och nu ska Ida köra.